Jag tror någonting som är viktigt är också att fundera på att inte göra det så svårt. Alltså att veta vad har jag för några tankar om mig själv när det kommer till jobb. För en del tror jag mer har begränsande eller att de snarare hänger på ett gammalt spår som det här har vår släkt eller familj gjort och så hamnar de i samma yrkeskategori och det är inget konstigt med det. Men frågan är det jag vill eller är det någon annan vill? Mm. För ibland tror jag att vi följer drömmar men vi följer någon annans dröm. Vi följer inte vår egen dröm. Och då tror jag att det är viktigt att fundera så här, vad är viktigt för mig egentligen? Mm. För en del kan säga att det här är viktigt, ja, men det, om man liksom skrapar lite på den ytan så kan det ibland vara som så att det är inte alls viktigt för mig, det är viktigt för mina föräldrar att jag gör karriär. Är du med på skillnaden där? Mm. Och den tror jag är så oerhört viktig att förstå, att försöka börja bottna hos mig själv i det. Och sen tror jag just det här med att mina böcker som jag har skrivit har ju liksom, alla har ju temat hur svårt kan det vara. För jag har ju en vald sanning, och jag tror jag sa den sist också, just det här med att livet är ett enda stort utvecklande träningsläger och oftast roligt då. This is the Move Your Talks podcast, where the intention is to empower you to be more of you. Your journey of becoming more fully alive and exploring what a life of meaning looks like starts now.